Jag är obotlig optimist och det tog jag väl med mig in i det här projektet också. Och det var ju bra för att jag fick ju väldigt mycket folk med mig. Jag såg ju också mina begränsningar. Jag såg vad jag är bra på och vad jag är mindre bra på. Jag är ingen vd. Jag tror passion är viktigt. Jag tror att ska man göra någonting, då måste man tycka om det man gör.